Vad ska vi prata om idag då? Jo, man kan säga att vi har kommit till ett avsnitt i kursen nu som är lite, jag ska inte säga att det är lugnare, men vi har liksom på något sätt klarat av alla de här grundbultarna och nu kan vi börja titta lite mer på the big picture, titta lite mer på vad är det vi ska göra framåt och vilka möjligheter har vi till att bygga applikationer då som vi kommer att fokusera ganska mycket på här framöver. Och vi ska ha en liten diskussion, Mats, tänkte jag idag, om just webbapplikationer, webbsajter, terminologi kring det här. För det är lätt hänt att för mig och Mats kanske de här begreppen är ganska, vi är så vana vid dem, men kommer man in till den här världen att bygga webbapplikationer, webbsajter, så är det lätt att man mixar ihop alla de här. Och jag kan tycka att nu har ni kommit så långt så att nu börjar ni kunna se liksom skillnaderna och nyanserna i den här typen av applikationer som vi skriver. Från början har det mer eller mindre bara varit programkod vi producerar och kör i Node, men nu ska vi se vad vi har för liksom olika typer av applikationer, sajter och allt vad det där innebär. Det är lite min tanke och sen kommer vi introducera då ett begrepp som heter PWA, Progressive Web Applications. Men först och främst då så ska vi börja. Jag som sagt kommer att räkna upp och vi kommer, jag är inte jättestrukturerat det här, men jag har ett antal termer som har växt fram under åren som jag tänker att vi ska beta av bara för som sagt att de är vettiga att känna till. Och det första som vi kanske stöter på, och det är det här som heter single page application. Och det här kan man ju ha en liten diskussion om då, vad innebär en single page application? Och då får vi kanske börja bryta ner det här och titta lite på vad det handlar om. För det står application här och jag har redan nu när jag introducerade pratat ganska mycket om att vi skapar applikationer. Och som jag ser på det här så har vi, webben är på något sätt den distributionsplattform, den plattform på vilken vi rör oss. Det är där vi skapar applikationer, det är där vi skapar sajter, det är där vi trycker ut innehåll till våra användare. Och webben, den har vi tittat på, ja det är definitionsmässigt så jobbar man med HTTP-protokollet, då har vi ju sagt och så vidare. Men bara för att vi har webben som vår plattform så betyder inte det att allting är uniformt där ovanpå sen att vi bara har en typ av applikationer vi skriver, utan det finns många olika typer på många olika sätt vi kan skapa innehåll som når användaren och det är de här nyanserna vi ska prata lite om. Det mest klassiska och som ni troligtvis började göra på webben, det var, om ni inte hade gjort det förr, så var det i den här kursen 1ME 321 till exempel eller någon liknande, alltså en kurs i HTML och CSS. Och vad ni troligtvis började med att skapa då, det var sajter som innehöll webbsidor. Och en webbsajt är ju helt enkelt en uppsättning av webbsidor på vilken användaren kan surfa runt, hitta information. Ja, ni känner ju till, ni är liksom vana vid webbsajter sedan tidigare. Här kommer ju också det här ordet in som jag och Mats sällan har tagit i vår mun, men jag ska göra det nu och sen kommer jag nog inte göra det igen. Men det är det här uttrycket hemsida, eller ja, hemsida, att man har skapat en hemsida. Det är ju ett uttryck som lever kvar sen, jag vet inte, det måste ju vara, då går vi tillbaka till 90-talet när man hade sin liksom hemplats på nätet, sådär lite mysigt. Man hade gjort en sida som beskrev en själv och sina intressen och lite sådär. Jag pratar väldigt sällan om hemsidor, utan vi försöker liksom, ska man rent definitionsmässigt titta på det där som en hemsida, det skulle ju i så fall vara liksom startsidan på kanske en viss typ av webbsite som man skulle kunna tänka sig att kalla hemsidan då. Men vi, och det har ni säkert sett när vi kommunicerar, så försöker vi hela tiden uttrycka oss som webbsite eller webbsida, beroende på webbsite en webpage om vi går över på engelska. Visst, en hemsida är en webbsida, men en hemsida är kanske en specifik webbsida. Det är nog som sagt, jag kommer inte att använda det uttrycket mycket mer, utan jag kommer att prata i första hand om webbsajter och webbapplikationer.
Och webbsajter då, som sagt, det är de här, alltså lnu.se tycker jag, så här är en klockren, det är en webbsajt. Det är en samling av informationsmaterial där ni kan surfa runt och hitta det ni behöver. Om vi sen tittar på det andra uttrycket då, webbapplikation, så är det ju någonting lite annorlunda. Då handlar det inte bara om att förmedla, i normalfallet i alla fall, att vi bara ska förmedla information till användaren, utan då är det någonting mer. En applikation kan göra någonting mer. Det är ett verktyg på något sätt. Ett verktyg vi kan använda för att kommunicera. Det skulle kunna vara ett verktyg vi använder för att anteckna, skriva. Alltså någon form av liksom betala räkningar. En liksom typiskt om ni loggar in på er bank och loggar in på bankens webbapplikation, skulle jag se det som. Medan om ni surfar runt och inte loggar in, ja, då är ni antagligen på bankens webbsajt. Är det viktigt att göra den här distinktionen? Nej, det är inte jätteviktigt, men jag kan ändå tycka att det är lite vettigt att känna till den här terminologin. I den här kursen, som ni märker, så fokuserar vi inte speciellt mycket på att bygga webbsajter, utan vi fokuserar väldigt, väldigt mycket på att bygga webbapplikationer istället då. Och tittar vi då på webbapplikationer, så är det ju givetvis ett område som vi sen då kan bryta ner i ytterligare väldigt många delar. Och de första webbapplikationerna, det var den typen som, eller hur Mats, vi kommer att börja titta på torsdag, va? Ja, det är dynamiska applikationer som genereras på servern. Mer eller mindre kan man väl säga. Alltså där innehållet helt enkelt, man gör en förfrågan till en ny sida till servern och så genereras den dynamiskt. Det var första den typen av applikationer som jag skrev en gång i tiden till exempel. Precis, och anledningen till att man gjorde det där, det var ju helt enkelt för att JavaScript förvisso kom 95, men stödet i webbläsarna var väldigt dåligt. Det var inte många som tog sig an att använda JavaScript i webbläsaren för att skriva applikationer, utan det säkra sättet att komma runt alla begränsningar i alla webbläsare, det var att göra och generera det här på servern i en kontrollerad miljö och sen skicka den här datan som en statisk webbsida till användaren, och sen fick den via formulär eller någonting annat skicka data tillbaka till servern som behandlade det här, gjorde någonting med det och skickade tillbaka datan till klienten. Och det är den resan vi ska börja i parallellkursen då, och titta på med start på torsdag. När vi sen fick tillgång till JavaScript, ja, och egentligen som jag tidigare berättat om, 2005 Ajax-begreppet lanserades, vi kunde börja skicka data mellan server och klient på ett asynkront sätt. Det gjorde helt plötsligt att det här med att skriva applikationer som exekveras i webbläsaren, det tog fart. Väldigt, väldigt mycket. Så det var liksom startskottet i princip för många av de typer av applikationer vi känner idag. Det var just 2005. Facebook till exempel kom ju ganska snart efter det. Google Docs började bygga sina ordbehandlare på nätet och så vidare. Så att mycket, mycket tog fart efter 2005. Och tittar vi då på det här begreppet som vi har framför oss, single page application, så är det just den här typen av applikationer som tog fart 2005. Alltså applikationer där du laddar, sidan laddas en gång och så stannar du på sidan och sen sker allting genom att data i bakgrunden skickas och tas emot från servern. Du laddar aldrig om sidan. Till exempel om du klickar på en länk i en spa-applikation, ja, då kommer ny data upp, men sidan laddas inte om. Och det brukar vara då definitionen på just en spa-applikation. Och då får man sådana här fördelar som att för användare så kan det här kännas mycket rappare i gränssnittet. Vi börjar känna igen oss i klassiska desktop-applikationer. Om man ska komma ihåg att går vi tillbaka så här långt i tiden, så det var ju inte ovanligt att man hade inte jobbat jättemycket med optimering av webbsidor, så det var inte helt ovanligt att det tog någon sekund eller två varje klick liksom att komma vidare i applikationen. Så användarna var ju rätt liksom vana vid att webbapplikationer var ganska sega om man jämförde med då vanliga desktop-applikationer. Och det var lite det här man ville råda bot på med hjälp av single page applications. Jag menar, det här kom ju för ganska många år sedan nu. Jag menar, är det fortfarande som så att det är ett populärt koncept, eller hur ser det ut? Ja, jag skulle nog, även om vi kommer att titta på lite annan terminologi idag som kanske ersätter det här till viss del, eftersom single page application är en del i till exempel PWA-begreppet, så
bör man nog känna till det här begreppet. Om någon säger att man vill att det här ska uppträda som en sparapplikation till exempel, då ska man förstå att det är det här som efterfrågas. Alltså att en applikation som inte håller på att ladda om webbläsarfönstret, utan att saker och ting sker i bakgrunden och fylls på allt eftersom. Då. Så att absolut, man bör känna till det här begreppet. Sen är det kanske inte... Om man åkte på konferenser, vad kan det vara, 2010 kanske, då kunde man ju ge sig på att det fanns tre sådana här liksom, make your the greatest single page application, da. Det kanske man inte hör idag, utan då kanske det snarare pratas om PWA och Progressive Web Applications som har tagit dess roll då, men fortfarande ett viktigt begrepp att känna till, tycker jag. Nu vet jag inte riktigt vad du kommer att prata om faktiskt, här kommande bilder, men jag menar, vad finns det för... Är det lätt att skriva sånt här, eller behöver vi stöd av ytterligare verktyg, eller kan vi, som det vi har lärt oss nu om JavaScript här nu då, behöver vi lära oss någonting mer för att kunna skriva en SPA? Nej, inte för att skriva en enkel single page application, då klarar vi oss egentligen på det vi har gjort. För att den stora biten är att vi kan använda till exempel Fetch för att hämta data från servern. Och tittar vi på den andra B2an här då, quiz-applikationsuppgiften, så står det ju faktiskt specificerat att det ska vara en single page application, alltså att den ska inte laddas om. Sen är det ju som vanligt med sådana här begrepp att någon religiös kan säga att för att det ska vara en applikation så måste detta uppfyllas. Så där finns det fortfarande hål då som vi kanske inte har fyllt i. Till exempel kan jag tycka att när man navigerar i en SPA-applikation så är det väldigt, väldigt bra om framåt- och bakåt-knapparna till exempel i webbläsaren fortsätter att fungera. För att det är ju som så att laddar vi en single page application och trycker på bakåt, då kommer vi gå till den sidan som vi kom till innan vi laddade den här applikationen. Medan användaren kanske förväntade sig att bakåt ska betyda att man går bakåt i state-historiken i den här applikationen. Det vill säga att det kanske är som så att jag lyssnade på en låt i Spotify och så bytte jag låt. Och så trycker jag bakåt och kanske jag förväntar mig att jag går tillbaka till den låten jag lyssnade på innan till exempel. Den typen av bitar har vi inte tittat på, utan det är det vi egentligen kommer bland annat att fokusera på fram till jul här då, hur vi löser de bitarna. Men för att göra en applikation som uppfyller kraven för single page application grundläggande, skulle jag säga att det har vi redan, och den stora nyckeln där är Fetch. Ja, du pratar mycket, men jag väntade på ett ord du skulle ta upp faktiskt. Okay. Och det var ramverk. Ja, just det. Det var ju där du började. Det glömde jag bort. Ja, precis. Ja, vad skulle jag säga? På klientsidan, alltså, för jag menar, för det har vuxit upp en stor flora, kan man väl säga ändå, av ramverk som hjälper oss att skriva den här typen av applikationer. Och det har, jag menar, de där ramverken, de finns ju av en anledning. Jag menar, när vi börjar skriva stora applikationer, så är det mycket saker som ska vara på plats och hålla synkroniserad och allting sånt där. Och då är det ju svårt att göra det där kanske i vanilla JavaScript. Men det är ju inte omöjligt såklart. Nej. Men det blir lättare när vi lär oss kanske att jobba med ett ramverk. Absolut, och tittar man i praktiken idag, om någon skulle skriva en större applikation, en single page application, absolut, då är det så, då väljer man ett ramverk. Och där har vi då populära ramverk som React eller Angular eller Vue eller tappar jag namnet på det sista. Ja, det finns ju många. Och även om det inte är så naturligt att man skriver de här sakerna barebone i vanilla JavaScript så som vi gör, så har man gjort det där en gång på de ganska begränsade storleken av uppgifter som vi har, så har man ju mycket, mycket vunnit när man sen ska i nästa steg och sätta sig in i någon av de här ramverken. För då känner man igen koncepten, man förstår varför vi har det här och det här och varför de här bitarna behövs då. Så att det är fortfarande viktigt, och vi kommer titta på den typen av tekniker här nu framöver. Ett annat begrepp som jag kan tycka är viktigt att känna till, det är ett begrepp som, nu har jag inte, någon får gärna gå in på den där artikeln och upplysa mig, jag kommer inte ihåg nu när det där kan ha lanserats. Skulle jag gissa lite smått så skulle jag väl säga någon gång runt 2008-2010 kanske, något sånt där. Men man började prata väldigt mycket om det här med offline-applikationer och stöd, alltså att man ska försöka se möjlighet eller risken för att vi tappar anslutning mot vår server
fram till dess så hanterar man i princip bara det som ett fel, och det var liksom självklart att om man surfade på webben eller använde webben på något sätt så tappar man nätverksuppkopplingen, så bara funkar ingenting. Det var liksom ganska självklart. Men här började man få ett annat mindset. Det började då pratas om offline first. Att det kanske är som så att vi faktiskt ska tänka oss när vi bygger våra applikationer att de här ska fungera även när vi inte har nätverksuppkoppling. Givetvis så har vi det man kallar ett bootstrap problem i början. Alltså att har vi inget nät så är det svårt att starta applikationen från första gången, eftersom vi måste på något sätt hämta ner den här applikationen. Men det är egentligen samma problem som vi har om vi sitter på datorer idag. Att för att kunna installera ett program så måste vi liksom ha nätuppkoppling. Sen så efter vi har installerat det så skulle man då kunna tänka sig att det här ska fortsätta att fungera även offline. Och det här begreppet beror ju väldigt, väldigt mycket på vad det är för typ av applikation man bygger. Man kanske kan tänka sig att bygger man en applikation så ska den hjälpligt fungera offline så att den i alla fall inte kraschar. Bygger man till exempel en chattapplikation så kan jag ju tycka att är man offline så kan man inte chatta. Det är ju fine liksom. Men då kanske man ska se historiken i meddelandena till exempel. Ni vet säkert själva, ni har checkat in på en flygplats, ni har stängt av, satt mobilen i airplane mode och så behöver ni ta fram något liksom sms från sms med biljettnummer, vad som helst liksom. Då är det sjukt tråkigt om man bara möts av liksom, du offline, du kan inte göra någonting. Givetvis så vet man att det ligger i min telefon, jag har ju det där meddelandet där någonstans, då vill man ju att det ska dyka upp, och då får man ju jobba med den typen av bitar. Hittar du något datum där, Mats? På den där, okej, designing offline first web apps. Den artikeln i alla fall, om du är det den där som jag tittar på, ja, den är skriven i början på december 2013. Oj, det är ändå så sent. Ja, okej. Ja. Men jag tror att det var där i samband med den där artikeln som man började prata mycket om det där i alla fall. Det gjordes försök i webbläsarna, och här ska jag rätta mig lite med den här application cache, kommer jag inte ihåg hette den det nu, eller blanda ihop det. App cache i alla fall i webbläsaren som skulle lösa de här problemen. Det var alla som började jobba med det bara vittnade om att det var en mardröm att försöka skriva offline-applikationer med hjälp av det sättet, så att den där blev deprecated ganska fort, och nu har vi då fått mycket bättre tekniker som har kommit de senare åren för att jobba med offline-applikationer. Och det är också en av de här bitarna vi kommer att titta på i kursen. Jag sa fel på förra föreläsningen, om det var den jag pratade om storage, så sa jag att det fanns en manifest-file uppe vid serviceworken i Vyn som jag hade strukit över med rött och sa att den där är gammal, den ska vi inte använda. Men det var den gamla manifest-filen jag tänkte på i den gamla cachningen, och den finns inte ens kvar i utvecklingsverktyget så att man ser den, utan den manifest-filen som fanns på den bilden jag visade, den är faktiskt aktuell, och den hade jag ju till och med på en slide såg jag inför dagens föreläsning här. Så att den kommer jag att prata med mer om om 2 veckor tror jag. Kommer jag att titta på hur man skriver om det. Så det var mitt fel. Men det kan vara bra att känna till också att man har, alltså det har pratats så här, olika first-strategier har liksom dykt upp genom åren. När 2007-2008, när mobiltelefonen eller smartphonen började dyka upp i den skepnad vi har idag, då började man prata om mobile first. Att istället för att bara designa för desktopen så skulle man designa applikationerna med avseende på mobila användarupplevelsen då samtidigt, och då pratar man om mobile first. Och det är egentligen då det här med responsiva webbplatser och så vidare som ni kanske känner till sen tidigare kurs började komma upp då, att man jobbar med CSS för att se till att oavsett skärmbredd så får vi en schysst upplevelse. Offline first, ytterligare ett begrepp, det finns säkert fler, jag kommer inte på någon just nu, men det brukar vara sådär att när man vill trycka på att någonting nytt ska få ta plats, då brukar man prata om sådana här first-begrepp. Med offline first då, jag menar det är ju ett ganska lätt koncept på något sätt att ta till sig. Ja. Åker vi in i en tunnel någonstans och så tar det några minuter innan vi är ute i tunneln, så ska saker och ting inte krascha och sådana här grejer. Liksom. Men vadå, är det någon magisk komponent som vi inte har lärt oss någonting om som krävs för att vi ska kunna få de här sakerna att fungera? Eller liksom, är det bara att vi ska lära oss att använda någonting som vi redan kan på ett lite annorlunda sätt?
Jag skulle nog svara både och. Framförallt så är det en komponent vi behöver, tror jag, för att göra det här på något vettigt sätt. Och det är det som heter Service Workers som vi kan installera i webbläsaren och tillsammans med cachningen som jag pratade om förra gången. Det är liksom viktiga komponenter för att göra detta på ett bra sätt. Samtidigt så är det inte bara liksom tekniska bitar att lösa, utan det handlar ganska mycket om UX-design också och bara det här problemet du sa, ja, det är lätt, vi åker in i en tunnel så har vi ingen uppkoppling. Och då kan vi ju börja prata om ett begrepp som jag tror det är en utvecklare på Google som har myntat det. Jag tycker så bra om det så jag för det vidare, men Li-Fi. Alltså till skillnad från Wi-Fi så har vi Li-Fi, och Li-Fi har ni alla råkat ut. För det är när man liksom, man borde ha täckning, man har en plupp eller två, men det händer liksom inget. Alltså mobilen tror att jag har täckning fast det går liksom inte fram några paket, och det är det han kallar Li-Fi. Alltså de här där man ligger precis och balanserar mitt emellan att vara helt offline eller vara helt online. Det är ju de svåra liksom bedömningarna. Alltså hur tar vi reda på om jag är offline? När är jag offline? Ja, det finns sätt där man kan säga att nu är du definitivt offline. Det finns API för att ta reda på det. Problemet är att det finns liksom inget bra API för att ta reda på om man är online å andra sidan. För online kan betyda så många olika saker. Vi kommer att prata om det på den föreläsningen. Men kort kan man ju säga att det är skillnad på att vara online i form av att man når sin accesspunkt i huset man befinner sig, till att man når dess router, till att man når dess nästa komponent och så vidare och så vidare. Och när vi pratar online, ja, men då kanske vi fokuserar på när vi har en uppkoppling mellan vår klient och vår server. Det är kanske det som är det viktiga och inte hur det ser ut på vägen. Och då får man kanske börja bygga lite komponenter för det där. Och ramverk har givetvis stöd för den typen av liksom mekanism inbyggt då. Men i webbstandarderna finns det liksom inga bra direkta sätt att göra det där på ännu, om vi inte knackar ihop något litet bibliotek själva, och det finns i bibliotek också såklart som löser det. Offline är svårt, det är jättesvårt. Jag bara tänkte på att du pratade lite om att det fanns lite olika sådana här first-grejer, offline first är ju en av dem då. Det här med first, liksom, hur ska man tänka på det? För du har berört det lite här med att det här är någonting som är ett viktigt koncept som vi kanske borde ha i våra applikationer. Säger det här någonting om när vi lägger till det i våra applikationer? Det vill säga, skriver vi våra applikationer och så sen så, aha, nu ska vi se till och fixa att den här fungerar offline, eller är det här någonting som man har med redan när vi startar upp, eller hur ser det ut liksom i ett utvecklarperspektiv? Anledningen till att de där koncepten kommer till, om vi tar mobile first till exempel, så handlar det helt enkelt om att alla utvecklare sitter och bygger desktop-applikationer eller sajter som är anpassade för desktop. Och sen har man börjat inse att det finns en marknad på 5-10% som använder en mobiltelefon och surfar med också. Vi kanske borde anpassa oss. Och så från början så är det väldigt mycket att man försöker göra ett efterfix och fixa till någonting efteråt. Och då kommer de här first-begreppen för att liksom vända på det och säga, nej men hej, ni ska göra så här istället. Ni bör liksom tänka på mobilen redan från stund ett. Alltså redan när ni sitter och pratar affärsmodell så bör ni liksom fundera på, kommer användarna och kanske använda mobil och desktop här? Hur ska vi jobba med detta istället för att man gör en efterhandskonstruktion? Och det är väl lite samma sak här, att från början hade vi liksom inga möjligheter att jobba med det här. Sen så kom det liksom lite här, men fastän vi borde kanske stödja det här med offline, det är ju rätt irriterande i vissa typer av fall. Och så började man fixa till det här efteråt, till att där vi idag så handlar det väl helt enkelt om att det här är någonting vi gör från första början. Titta, det är inte så ofta jag skapar React-appar, men om man skapar en React-app till exempel, så är jag ganska säker på att man får med sig mycket av cachning och de bitarna, en service worker som installeras out of the box, om man inte liksom väljer att inte göra det där. Så att det är liksom från början, så handlar det om en efterkonstruktion, och då trycker man på ordet first för att se till att man får med det här redan från början. Och det är väl där vi är idag med offline då, till exempel. Då har vi börjat nosa på det här med olika typer av applikationer, och jag ska bara sammanfatta lite här då, eller vi ska titta på ett antal olika applikationer. Responsiva webbapplikationer, eller förlåt, responsiva webbsajter är ju säkert ett begrepp ni har talat om ni inte redan har implementerat sajter som använder sig av en responsiv design. Men kort och gott så innebär det att ni med hjälp av CSS ser till att oavsett hur bred
skärmstorleken är, så anpassar sig sidan. Och det kan ni ju lätt gå in och ni kan ju testa om ni går in på lnu.se och så bara drar ni ihop webbläsarfönstret. Så till sist så får ni ju den mobila varianten av sajten. Här var det också då responsive first, har jag för mig, att det, eller det skulle inte förvåna mig i alla fall om det fanns ett sånt uttryck en gång i tiden, att man liksom tänkt nu på att göra det här responsivt från början. Där är vi ju definitivt idag. Du blir ju till och med straffad av Google om inte du har liksom en sajt som beter sig bra även på mobila enheter. Det tittar ju de på. Så att, har du inte den funktionaliteten, ja, då kommer du helt enkelt inte att komma så högt i sökmotorn, för att du kommer att prioriteras ner. Och det beror ju helt enkelt på att den stora majoriteten av besökare på webbplatser idag är ju mobila användare. Så att, det där måste ju bara fungera. Jag vet inte varför jag har lagt under application types, inser jag nu. Det är lite hopastat här. Men jag skulle inte kalla en responsiv webbsite är liksom kanske inte en applikation, men det kanske är det vi kan börja med att utgå ifrån, att om vi tittar på vad vi har för typer av möjligheter, så kan vi ju skriva en webbapplikation webbsite som är responsiv, och så kan vi få ut den här till både vår desktop eller till vår mobilplattform om vi vill ta fram vår produkt eller göra en ny applikationstyp. Då kan vi ju börja i den änden, och den är väldigt väldigt enkel och tillgänglig. Vi behöver ju knappt vara programmerare för att göra det, utan det handlar mer om att kunna styla upp det här lite snyggt och få ut den informationen vi vill hårdkodat i många fall. Jag skulle nog prata om responsive web design snarare än webbsite kanske. Ja, precis. Man brukar ju prata om responsiv webbdesign. Men för att ta vidare det här ett steg då, och det är väl de tre nedersta vi ska titta på idag då, så har vi tre olika typer av applikationer. Vi har native applikationer, vi har hybridapplikationer och vi har de progressiva webbapplikationerna. Det är väl de här tre applikationstyperna som det pratas mycket om idag. Skulle ni göra en sån här klassisk, gå till Google och köra hybrid app versus, så skulle antagligen då progressive web app eller native komma upp. För det här är begrepp som egentligen tävlar om utvecklarnas röst här nu då. Och det finns ju många, jag menar Facebook är ett sånt här företag som har varit överallt. Att ett tag så var de ute och sa att det går inte att skriva webbapplikationer som är snabba nog för det vad vi vill ha. Och då är vi nog 2016 något sånt här, utan då vi måste bygga native applikationer. Jag återkommer till vad native är. Och nu är de någonstans mitt emellan, för att de har fått utveckla verktyg som har gjort att tagit det här ett steg framåt. Men vi ska titta igenom vad det här betyder då. Vi börjar med native apps. Och native apps, det här är ju någonting som har funnits med länge. Det här är ju det som var det enda alternativet om vi går tillbaka ett antal år i tiden. Alltså applikationer som man laddar hem till datorn och installerar på datorn. Klassiska exe-filer när vi pratar Windows, eller paket när vi pratar Linux och Mac. Alltså man laddar hem det här. Från början hade vi inga fina fancy app stores där man kunde göra det, utan det var väl diskett, det var cd-skivor som de där kom distribuerade på. Man satte i datorn och så installerade man programmet därifrån. Det är det som är en native app. Och varför kallar vi det native då? Jo, för att de här applikationerna, de skrevs då med en kodbas som var den kodbas som operativsystemet förväntade sig. Eller till och med CPU:n. Ja. Precis. Så kompilerades alltså för det instruktionssättet som var för en CPU. Så det kanske var som så att du satt med en dator som hade en väldigt modern CPU, men koden du exekverade, den kunde bara liksom utföra någon kommandon för en 5 år gammal CPU. Men det var många år sedan. Ja. Och tittar vi idag kanske på moderna tekniker som används för att skriva native applikationer idag, så är det väl Java, C++ används ju fortfarande, speciellt inom spelvärlden är stort. Vi har Swift på iOS eller Objective-C. Vi har Kotlin eller Java om vi tittar på Android-plattformen. Så att det här är ju då, även om de kanske inte är native i det att de är att språket direkt pratar med processorn på det sättet, så har man ju virtuella maskiner och annat som ligger här emellan och löser de där bitarna. Men när man pratar om native apps, då pratar vi alltså om en kodbas som är tänkt för en specifik typ av enhet.
Jag kommer till, jag har den i slutet sen en chart där vi tittar på fördelar och nackdelar. Men vad man direkt kan reflektera över här då när det kommer till native apps så är det ju att en kodbas per enhet. Okej, okay, så om jag har, ska underhålla min applikation för Mac, Linux, Windows, iOS och Android och de fem olika typerna av operativsystem, då behöver jag alltså i så fall fem kodbaser och så skulle det kunna vara. Sen kan det ju vara som så att man kanske väljer Java på den ena och den andra plattformen och då kan mycket av kodbasen delas, men det är fortfarande som så att vi behöver vara ganska vi behöver flera olika kodbaser som underhålls samtidigt, och ni känner ju igen problemen som det där innebär. Jag menar, oavsett om ni sitter på Android eller iOS så har ni säkert varit med om att den ena eller den andra har fått massa nya häftiga funktioner som inte har kommit till den andra enheten, och så får man vänta och så nu släpps det här till Windows eller nu släpps det här till macOS och så blir det väldigt splittrat då för användaren. Man är inte enhetlig i varken funktionalitet och i vissa fall inte ens i UX och sådär, utan att det kan se lite olika ut, och det kan vara helt olika team i vissa fall som är inblandade då i de olika kodbaserna. Varför gör man så här då? Det verkar ju jättedåligt, eller hur? Men det är klart att det finns vissa fördelar. För skriver du kod som är optimerad för en typ av enhet, då har du också fördelen i att du kan optimera den koden väldigt mycket. Du kan få kanske en väldigt rapp applikation. Du kan få... Ja, man kan ju prata med hårdvaran rakt upp och ner utan några som helst hinder. Precis. Om det är bra eller dåligt, det kan fundera över. Ja, men tar vi en modern smartphone idag så får du liksom, du får ju direkt tillgång till kamera, till alla möjliga grejer som finns i den här batterihälsa. Allt rubbet har du liksom då native tillgång till. Du kan direkt prata med det här, och det är klart att då kan du också bygga väldigt stabila applikationer som är högt specialiserade. Men det kommer ju med en kostnad, och kostnaden är liksom att du behöver underhålla då flera olika kodbaser. Och det här är ju kanske ingenting man själv som egenutvecklare skulle kunna, alltså det gäller ju egentligen att man har ett team som är specialiserat på iOS, ett team som är specialiserat på Android och kan följa liksom, åka på konferenser, följa utvecklingen på den plattformen och anpassa sin kodbas hela tiden därefter. Men när man pratar om native applications, har vi något bra svenskt ord? Det kan vi inte ha. Man säger ju aldrig ursprungsapplikationer, det går ju inte. Nej, native säger man nog. Jag tycker man säger native. Ja, vad de tycker officiellt att det ska heta. Ja, vi pratar ju rätt så mycket svengelska, så det får bli native apps. Ja, precis. Men det är native apps. Vi går vidare och tittar på någonting, whoops, som heter Hybrid Mobile Apps. Och jag har delat upp det här i Hybrid Mobile och Hybrid Desktop. Och det finns, de är ganska lika, men just idag så finns det lite skillnader som kanske inte finns om några år, men just idag är det lite skillnader. Men om vi pratar om hybridapplikationer, normalt sett så är det den här typen av applikationer vi brukar prata om. Och då handlar det helt enkelt om att ni, eftersom antalet webbutvecklare har ju växt ganska explosivartat sista 10-15 åren, och väldigt, väldigt många kan webb idag. Man kan utveckla applikationer med JavaScript, CSS och HTML. Och för ett företag då att kunna bygga en kodbas med de här teknikerna som sen trycks ner och trycks ut på till exempel, som ni ser här nere då, på iOS och på Android. Jag ska förklara alla symbolerna. Det där är Swift-loggan då, alltså ett av programspråken man kan skriva iOS-applikationer till Apples plattform med, och det där är Kotlin, ett språk man kan använda för att skriva applikationer till Android. Och vad man gör då är att man tar HTML, CSS och JavaScript, skriver en webbapplikation helt enkelt, trycker det igenom någon form av maskineri och ut kommer då två stycken applikationer av ens enda applikation. Och de här applikationerna är då kodade och färdiga i princip för att driftsättas på en mobil enhet direkt, om det så är iOS eller Android. Tekniker som vi har här, det är typ React Native är väl den absolut populäraste, men vi har också Flutter som är Googles initiativ och Xamarin som är Microsofts alternativ. Och det här ser man ju ganska ofta när det kommer till olika typer av verktyg, att vi har de här giganterna har sina egna verktyg, och det är ju väldigt ofta Facebook på ena sidan och Google på andra sidan, och här är även Microsoft med på ett hörn då.
Här finns det ju jättestora fördelar i att vi har en kodbas vi kan underhålla och samsas om och jobba med, och vi får ut liknande användarupplevelser på andra sidan i form av native-applikationer i princip som vi kan distribuera, för det är också en fördel, vi kan distribuera de här via de olika Play Stores som finns då, om det är så i Google eller i Apple-världen. Det här används ju starkt idag. Ser ni där om jag pekar? Jag har en kontroll i vägen, men den ser ni nog inte. Här. Jag bara tog några exempel då som marknadsförs på de här respektive teknikernas hemsidor. Och Facebook och Instagram, det är ju samma ägare där såklart. Facebook, de använder React Native eftersom de ligger bakom React Native. Så för deras Facebook-app på mobiler och deras Instagram-app på mobiler så är det just React Native de använder då. Och det är det här jag menade, att de lämnade, de försökte göra det här i rena webbapplikationer en gång i tiden men lyckades inte. De gick sen över till att skriva det helt native för Android och för iOS, men nu är de i den här hybridvarianten då där de kan ha webbtekniken men sen trycks det ner till specifika versioner för webbläsarna. Eller för, Johan, för nu har jag ett svenskt namn på det här med native app. Aha. Native app. Native app, kan man säga nativ? Ja, nativ är ett svenskt ord. Ja, men betyder det jag säger ingenting om det är bra native eller dåligt. Ja, okay. Ja, då säger vi nej, vi säger inte nativappar. Nej, det gör vi inte. Kommer förstå vad ni menar om ni pratar med någon utanför den här gruppen. Vi har också Coinbase, Discord, Teslas app om ni använder den till exempel. Alltså, det här är ett rätt vanligt sätt att jobba på. Fördelen här är ju att ni är på rätt spår, va? För att steget för er att gå här, alltså det stora jobbet gör ni ju här uppe i och med att ni skriver och kodar HTML och CSS. Och sen trycker ni det genom ett verktyg som genererar det här åt er i en bästa av världar. Sen finns det ju givetvis en hel del konventioner i JavaScript-API:erna som ni måste förhålla er till och sådär. Men på det stora hela så är det en ganska bekant liksom miljö för er att sitta och jobba i. Så det här, efter den här kursen så ser jag egentligen inga problem för er att i den här projektkursen till exempel som kommer i läsperiod 4, är det va? Ja. Där brukar vi väl ha ett gäng som testar på att göra i exempelvis React Native, eller hur? Ja, det brukar vara rätt så spridda skuran, olika teknologier. Och jag kan väl säga som så, min uppfattning är nog att det inte... Den övervägande delen gör det inte i Vanilla JavaScript. Mm. Nej, precis. Utan man testar lite olika ramverk. För det är kul att få testa på någonting nytt som vi inte har gjort i utbildningen såklart. Så att det här är absolut ett alternativ ni skulle kunna ge er på då. Nackdelar om vi tittar på det är att det är inte riktigt säkert att man har exakt samma åtkomst till native API:er som man har i en riktig native app. Det kan ju också bli som så att man måste kompromissa lite för att få det här att fungera liksom jämbördigt i de olika enheterna. Så att det finns ju liksom givetvis nackdelar med det här sättet också. Vi kanske inte kommer upp i exakt den prestanda. Vi kommer upp i en äkta native app där vi har kunnat optimera det här väldigt, väldigt hårt. Då. Men jag menar, tittar vi på de applikationer som använder det så... Om ni inte ska göra någonting som är väldigt, väldigt hårdvaruintensivt på något sätt så klarar man sig nog i väldigt många fall med den här typen av applikationer. Då går vi vidare och kikar på hybrid desktop applications. Det här, jag valde att inte slå ihop de här för att det fungerar lite på annat sätt här. Det finns, Electron är det absolut största och populäraste, och Electron ni ser på loggan där, det är ju på något sätt Facebook som ligger bakom det här också. Här fungerar det som så att egentligen så skriver ni en vanlig webbapplikation och så paketeras den i ett browserfönster på datorn, om det så är macOS eller Windows, och exekveras i det fönstret utan att användaren överhuvudtaget förstår att det är en webbläsare som körs. Och i bakgrunden på Electron så är det ju Google Chrome som används, eller Chromium som används för att driva det här. Så i praktiken är det ingen större skillnad på att köra det här i den här specialwebbläsaren eller köra det i en vanlig webbläsare. Fördelen med den här specialwebbläsaren är att den har lite högre tillgång till att kunna läsa filer och sådana här saker som vi nu har sett börja precis komma in i vanliga webbläsare, men att man har lite liksom special tillgång till vissa API:er om man paketerar det här som en Electron-app.
Typexemplet är ju om ni tittar på Slack till exempel, som ni nu har använt allihopa. Om ni ska göra skärmdelning till exempel, då måste ni installera appen. Och vad ni gör i praktiken, det är att installera en sån här Electron-app. För Slack är det. Det är egentligen ingen större skillnad på kodbasen alls mellan webbläsarversionen och desktopversionen. Men i och med att man har lite större tillgång till API, så kan man då dela skärm till exempel via den appen. Det här har ju blivit ganska populärt. Jag menar, det är ju bara att titta Messenger om ni kör det och installerar det, så är det en Electron-app. Kör ni Visual Studio Code, Twitch eller någon annan av de applikationer installerade, ja, då är det en Electron-app. Har fått en hel del kritik senare år på att det är ganska minneskrävande om man jämför med att skriva det här som en native-app, så att det tar mycket RAM-minne. Att det kanske det är lite som den andra hybridvarianten, att vi har inte full tillgång till precis allting. Vi är ändå i en lite skyddad miljö då. Så det bör man tänka på. Men återigen, inga större problem för er att efter den här kursen skriva den här typen av applikationer. Paketera dem på det här sättet. Kommentar, Mats? Nej, jag har hållit på för lite med Electron för att egentligen kunna säga någonting om det. Jag har bara nosat lite grann på det. Och se vad det är för någonting. Men jag har inga större erfarenheter av det. Nej, det är samma sak för mig. Jag har inte skrivit någon applikation i det själv. Men de här hänger ju ganska tätt ihop. Även om det är lite att vi inte har det här sättet. Att det komponeras ner då till ett språk som gäller för just det operativsystemet. Det tar oss då in på hur vi kommer jobba i resten av den här kursen, och det är det tredje eller fjärde steget blir det väl här då, Progressive Web Applications, progressiva webbapplikationer. Det här är ett koncept som introducerades, vad kan det vara nu, 4 år sedan eller något sånt där, och vad jag minns så var det Google som slog på stora trumman och tog fram och drev det här konceptet då. Och jag skrev här på tredje punkten, det är liksom, det här är en kombination av ett mindset och teknologier. Liksom, det är inte bara som så att det är en uppsättning teknologier och så är det färdigt. Och det är inte heller bara som så att det är en designfilosofi, utan det är ganska hårt kopplat till ett visst antal, visst antal teknologier. Men kort och gott så handlade det, när Google presenterade det här så var det helt enkelt som så att webbapplikationer började få ett ganska dåligt rykte av den enkla anledningen att de var laggiga, när man scrollar så hackade det, eller de fungerar inte offline som vi pratade om, eller de hade dålig liksom, användaren fick scrollbars vertikalt som man, eller horisontellt förlåt, som man absolut inte ville ha. Det var en ganska så här hemsk upplevelse i många fall att använda webbapplikationer. Så när Google lanserade det här konceptet så tryckte man väldigt väldigt hårt på att de här måste liksom, hela poängen om du ska kunna kalla en applikation för en PWA-applikation, så ska den liksom känna, hela känslan ska vara att det här är en, det är precis som vilken desktop-applikation som helst. Den är snabb och rapp, och är det offline så fungerar det fortfarande. Ja, men det kort och gott känslan av en desktop-applikation fast i webbläsaren. Och det finns lite grejer som också då, när man tog fram det här som kännetecknar PWA. Bland annat så är det att de kör sin secure context. Och i praktiken betyder det när vi skriver eller PWA för att kunna driftsätta dem så någon annan ska kunna titta på de här. Då måste vi göra det på en sajt som stöder HTTPS. Vi kan inte bara lägga upp dem på en HTTP-webbserver och sen kan någon ladda hem dem. Då kommer de inte fungera, utan här kräver det att vi har HTTPS. Och det här är också en av de här sakerna som har pushat på adaptionen av just säkra uppkopplingar via HTTPS. Och tittar vi framåt så det kommer ju att, jag tror inte det är så många år bort innan HTTP som koncept, att bara köra HTTPS, att det försvinner, utan vi kommer nog se att det kommer att kräva säkra uppkopplingar, och i PWA så gör det definitivt. Hela egentligen alla tekniker som är kopplade till PWA bygger på promises som vi började titta på för några veckor sedan. Alltså de här asynkrona kommunikationssättet internt i våra program. Att kunna jobba med promises, async await, det är liksom nyckelteknologier där för att kunna jobba med PWA.
Det är tidigt i utvecklingen, ska vi vara medvetna om. När jag tror att det var 3 eller 4 år sedan jag presenterade det här på en föreläsning första gången, och då var det mer bara det här jag presenterade och ingenting mer. I år är det första gången jag paketerar det här, och att ni kanske till och med, jag vet inte, jag kanske fegar ur att ni till och med ska skriva en PWA eller tvingas skriva en PWA. Jag har inte riktigt bestämt om det kommer att bli helt frivilligt eller om det kommer att vara en del av ett betygssteg eller om det kommer att vara tvingande för alla. Jag måste ta en runda till och fundera på det. Jag lutar väl åt att det här är en sån här sak som, det lämpar sig nämligen, den sista examinationsuppgiften kan ni skriva som en PWA. Risken är bara att det blir lite för mycket för godkänt nivån, så att det lutar väl åt att det är en sån här VG-grej kanske då, att om man gör en PWA så kommer man upp ett betygssteg. Vi får se när vi kommer dit. Det beter sig, eftersom det är tidigt då i det här, det är inte många år på nacken, så beter det sig lite annorlunda i Android och iOS också om ni skulle försöka att installera en sån här app på respektive operativsystem. Det är Google som har presenterat det här konceptet. Det är Google som på något sätt ändå håller webben väldigt, väldigt högt. Det är ju klart att de gör, för att det är på webben de tjänar pengar via annonser. Det är ju liksom det som driver Google att göra så mycket saker för webben. Och då kan man ju tänka på att ja, Android, det är ju Google som står bakom Android, och då är det inte föga förvånande att PWA också går väldigt, väldigt bra idag att installera och köra på Android-mobiler. Inga som helst problem. På iOS så går det även idag att göra, men processen är kanske inte riktigt lika polerad. I Android-världen så kan ni till och med paketera era PWA och distribuera dem via Play Store. På Apple-världen så går det inte att bara skicka ut de här via App Store, utan där måste ni liksom få användaren att gå in på er hemsida och manuellt lägga till via lite, det är lite omständigare att lägga till en PWA-app i iOS än vad det är i Android helt enkelt. Så att, och så är det alltid egentligen när det kommer till Android versus iOS, att Apple håller gärna tillbaka lite. Det tog lång tid innan de introducerade grundkonceptet i PWA som är service worker som vi kommer att titta på. De var väldigt, väldigt sena med det, och det kändes lite som att min känsla var att de ville inte lägga till det där för att de vill ha kontroll via App Storen, att allting ska gå den vägen. Nu hoppas jag snarare att vi på sikt kommer kunna också på samma sätt som på Android kunna publicera våra PWA via App Store. För det är faktiskt en av de här bitarna jag kanske inte nämnde när jag sa native då. Om vi pratar native för iOS och Android, så är ju en av de stora fördelarna där att vi har en Play Store, eller vi har en App Store som vi kan trycka ut våra applikationer via och nå då användare. Jag misstänker att ni är som alla andra, att behöver man en app, ja, men då är det App Storen man går och letar på först. Det kanske sällan man söker sig fram till hur man kan installera den där appen på annat sätt än via App Storen. Och det är ju också någonting som ligger i fatet för PWA då, att det kan vara lite svårt att få in dem på mobila enheter idag. Men jag hoppas att det här är någonting som kommer förändra sig över tid här. PWA, det är inte som så heller att ni måste köra dem i en mobil. De är inte knutna till mobilkontexten på något sätt, utan de kan lika gärna köras på en dator. Inga som helst problem. Och jag menar, går ni till Spotify.com och kör igång webbspelaren på Spotify, så är det ingenting annat än just en PWA-applikation. Den körs i webbläsaren, tittar vi, så funkar den offline, och det finns liksom stöd för service workers i bakgrunden och grejer. Så att, och nu tog jag bara Spotify som ett exempel, men det finns ju massvis med sajter. Och här är ju gråskalan stor. Det är inte som så att man antingen är en PWA eller ser man inte en PWA, för det är lite samma sak, att det kan betyda lite olika saker beroende på vem man frågar. Vissa säger då att det bara handlar om teknologi, och andra kanske säger att det mer handlar om just det här mindsetet. Jag tycker väl att sanningen ligger någonstans mitt emellan då, att det är både ett mindset och en teknologi det här. Vi ska titta vidare på vad det här innebär då. PWA, Progressive Web.
Ja, den har jag. Där. Vi får väl börja med namnet återigen då. Alltså web applications vet vi vad det är nu. Alltså det här är ju ganska tydligt. Det är en applikation som går med webben som medium på något sätt, som bärare här. Men progressive då? Vad betyder det? Progressiv? Jaha, det är för att det är nytt som den heter progressive. Eller vad beror det där på? Progressive i det här fallet handlar helt enkelt om att den här typen av applikationer, den ska hela tiden kunna dra nytta av det senaste i webbläsaren. Problemet är ju bara att det senaste i webbläsaren behöver ju inte vara samma sak i alla webbläsare. Och då brukar man prata om att man vill att man har något som heter progressive enhancement. Att en applikation, även om den inte har tillgång till det senaste, så ska den då i alla fall kunna klara sig hjälpligt med det som finns idag. Och sen har man, om det finns liksom stöd för att läsa från fil, ja, men då är det en krydda som gör att den här applikationen fungerar ännu bättre. Och då handlar väldigt, väldigt mycket om att man helt enkelt testar, finns det, och det här är ganska enkelt egentligen, alltså man, en vanlig, se en if-sats framför er där man testar om den här funktionen finns tillgänglig, då kör vi den här koden, annars behöver vi lösa det här på ett annat sätt. Det här är fundamentalt skilt ifrån hur webben fungerade om vi går tillbaka till de här browser wars på 90-talet. För då handlade det snarare om att man i den här if-satsen skrev, om det är den här webbläsaren, kör den här koden. Annars skicka en länk till att ladda ner min webbläsare. Det var ju jättevanligt att man möttes, om man satt i Internet Explorer så möttes man av en blänga där det stod, när den här sajten är optimerad för Firefox eller för Netscape Navigator, ladda hem Netscape Navigator. Då brydde man sig inte om, oavsett om den här webbläsaren man satt i klarade av att visa sajten eller inte, så brydde man sig inte, utan man targetade sin kod mot en specifik webbläsartyp. Så jobbar man inte längre, utan man jobbar med det här som heter progressive enhancement. Man kollar snarare, finns det stöd i webbläsaren för det jag vill göra, då gör jag det. Annars försöker jag fixa ett alternativ. Och det är det som hela det här progressive då står för i progressive web applications. Man kan leta då vad olika, som sagt det betyder lite olika för olika, men jag har försökt sammanställa lite här då. Man brukar prata om att det ska finnas en discoverability. Det ska gå att upptäcka de här PWA-erna. Och tittar vi på klassiska applikationer, ja då upptäcker man ju dem via app stores. Det är liksom det klassiska sättet att man kan söka en app store och få upp applikationen. I det här fallet så pratar vi om att PWA, ja men de hittar man genom att söka i en sökmotor, och så ser man till att ens applikationer dyker upp den vägen. Så att det är där man får discoverability i det här fallet. Vi pratar om någonting som kallas linkable, att det ska gå att länka till en PWA, och det är ju ganska självklart. Eftersom det är en webbapplikation så kommer den att ha en URL, och vi kan skicka URLen till någon så kan de gå in och så kan de köra igång vår webbapplikation. Där är det lite bökigare när det kommer till vanliga app stores, eftersom man inte har någon konsensus kring hur man ska liksom... Ofta så finns det ju en webbvariant av app storen, så att man kan faktiskt hitta en URL till applikationen via webben, men att länka direkt in i en app store är inte helt trivialt och hanteras olika på olika plattformar. Så att, här har vi faktiskt en fördel lite med just PWA. Då. De ska vara responsiva. Ja, det står responsive. Jag har skrivit fel där. Responsible. Ja. Men jag tror inte jag menar det. Nej, det ska nog stå responsive. Ja, jag menar responsive. De ska vara responsiva som vi pratade om tidigare, givetvis att de ska kunna anpassa sig oavsett vad ni har för skärmstorlek då. Säkerheten är en viktig aspekt, inte bara i det att de då enforcer, tvingar på att vi kör HTTPS, så att ni vet att använder ni en PWA, ja men då är det HTTPS, all trafik är krypterad i bakgrunden, för det enda sättet att få det här att fungera. Utan det är också som så att i och med att det här körs i webbläsarkontexten, så har vi en massa säkerhet som webbläsaren då trycker på oss. Det vill säga att ni behöver inte vara rädda att en PWA bara kör igång er webbkamera hur som helst eller er mikrofon hur som helst, utan vi har mekanismerna i webbläsaren som skyddar oss från det där, och användaren blir tillfrågad om applikationen försöker starta de här bitarna. De här kommer inte jag prata så mycket mer om. HTTPS kommer vi titta på i parallella kursen, för vi ska introducera certifikat och så där. De tre bitar som jag kommer att prata vidare om, men inte idag, det är de tre nedre här. Att det ska vara installable, reliable och capable. För det här är lite tre grundpelare som Google presenterade när de skapade PWA. Installable handlar helt enkelt om att vi ska kunna installera
applikationen på användarens operativ på något sätt. Så att användaren har sin app tillgänglig, kan starta den utan att vara uppkopplad till exempel. Och det kan vi göra med hjälp av PWA då. Som sagt, lite olika smidigt på olika plattformar, men vi ska ändå titta på var vi ligger idag. De ska vara reliable. De ska liksom uppföra sig på ett förväntat sätt för användaren. Sådana här saker som bakåt och framåt knappar ska fungera. Det ska inte vara så att man möts av massa brutna länkar och att bilder inte kunde laddas just nu och sådär. Utan vi får jobba med caching och vi får jobba med något som heter routing och webbläsaren och lite annat för att få det där att fungera. Och de ska vara capable. De ska liksom, det ska inte kännas här att oj, här har vi inte tillgång till en massa saker, vad jobbigt. Utan de ska dra nytta av de här nya webb-API:erna som finns, som ger oss möjlighet att läsa från fil, att göra det som vi kan tänka oss behöva. Så vi kommer också ha en föreläsning där vi tittar på vad har vi för API:er nu som är på gång, hur ser det ut, vad kan ni jobba med. Jag kommer inte gå igenom detalj på varenda API, för det har ni ganska lätt att sätta er in i. Alla de nya API:erna de använder Promises, så kan ni det, så ja, då går det hyfsat lätt att jobba med de här. Så där har vi tre föreläsningar paketerade då framöver. Och det, så att det är egentligen de där tre vi ska jobba med fram till jul då. För att sammanfatta så satte jag ihop någon form av liten tabell här. Där vi har de här då, en responsiv webbsite, en progressiv webbapp, en hybrid och en native. Bara för att se lite på skillnaderna. Tittar vi på kodbasen så det är en stor nackdel då för native. Vi behöver flera kodbaser, medan alla de andra här så kan vi jobba med en kodbas huvudsakligen. När det kommer till App Stores, Play Store, responsiv webbsida får ni inte upp där. Progressiva webbapplikationer som sagt kan ni få upp till viss del i Web Stores idag. Eller App Stores idag, vi hoppas det blir bättre. Både hybrid och native, ja, de trycker vi ut via App Stores. Tittar vi på performance, prestanda, så på en vanlig webbsite så finns det väl ingen prestanda att prata om egentligen. På progressiva webbapplikationer så kan vi få upp det där lite, kanske mer, mest på grund av att vi kanske använder vissa nyare API-er. Men tittar vi på hybrid och native, ja, då har vi liksom, speciellt på native kan vi nyttja den fulla prestandan på enheten på ett sätt som vi kan vara lite svårt på webbapplikationer idag. API-access, samma sak. På webben så har vi viss API-access. Det blir bättre och bättre hela tiden. På hybridappar har vi de flesta API tillgängliga, men på native-app då kommer vi åt allting då såklart. Här är en sak som jag faktiskt inte har nämnt, men det här med uppdateringar. När det kommer till att uppdatera native-app och hybrid-app, ja, då sitter vi ju knät på Apple och Google i det fallet. Alltså vill vi publicera någonting via App Store, då är det ju helt upp till Apple att godkänna då vår applikation. Och den processen kan ta tid. Det kan också vara som så att man säger nej, det här vill vi inte, vi tillåter inte den här applikationen helt enkelt. Och så får ni inte ens publicera den. Här har ju webben en fantastisk möjlighet i att oavsett var vi befinner oss, vem vi är, så har vi möjlighet att publicera oss på webben. Och detsamma gäller ju då den här typen av applikationer. Ni kan alltså skriva vilken typ av applikationer som helst. Med frihet kommer, eller with great responsibility kommer, nej vad heter det? With great, ja ni vet. Samma sak på webben såklart, alltså. Jag vill ju inte att ni ska gå ut och skriva massa elaka applikationer efter den här kursen. Det är ju inte på målet. Bara, ja, på webben kan vi göra vad vi vill. Nej, inte så. Utan det handlar ju snarare om, alltså, om man är i ett land med en... ja, men helt enkelt inte riskera att sitta i knäna på någon annan som talar om vad ni får publicera och inte. Och vilken typ av applikationer ni får publicera eller inte. Där har ju faktiskt progressiva webbapplikationer en stor fördel. UX-mässigt så för att det ska vara en progressiv webbapplikation så ska den kännas som en native-applikation. Så där är det liksom ingen skillnad. Offline-mässigt samma sak. Ni kan göra det ni kan göra på native-app. Kan ni göra med en progressiv webbapp och se till med caching och sådär, så det är inga problem. Installable som jag pratade om. Ja, det kom två gånger. Jag skulle väl säga SAM där, inte yes. Men alltså... det är hyfsat enkelt att installera, men kanske inte i alla fall lika lätt som en vanlig hybridapp eller native app. Men så har vi fördelen med att de här är länkbara då, den här typen av applikationer.